Hej! Hej! Varför pillar mig håret? Ti-ti-ti-ti-ti! Hej! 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 Hallå! Du... Nu får du släppa bältena, då får du nog göra det underifrån då. Det sitter med de här remmen. Eller sitter det med sådana krokar här bak? Här ska vi se. Det här känner jag. Där är de. Då får du vänta. Där är krokarna, ser du? Så där kan du släppa bältena. Nu får du nog det lättaste att ta ut. Hur går det? Jag tror inte. Ja, då gör vi så här, då drar vi då. Håll på det här, som det här. Det är som en... Vad sa han? En flaskgrej här. Jag vågar fan inte dra, men jag tycker det borde ju vara en sån klick. För den sitter liksom in på fyra ställen. Senare. Så! Nu du väl. Nu har vi... strippat av den här ordentligt. Diskuterat lite det här med stolen fram och tillbaka, för vi har ju sparat varje månad för att kunna köpa nästa storlek av den varianten som vi har nu. Men, så då tänkte vi ska försöka få tag på en sån så vi kan ha
är Tommys bil exempelvis. Och så har vi den här i min bil. Ja. Så. Den här i den bilen jag kör runt i. Och så har vi en Cybex i bilen som Tommy kör runt i. Så har vi en tanke, så får vi se. För det är så här så mycket större än de andra, så det blir så krångligt att flytta fram och tillbaka. Det var faktiskt bra att köra på varsin, eller om man säger så. För vi har två stycken. Att vi skulle få ordning på det idag. Men de här är fortfarande dåliga. Det är typ mögel eller någonting på de här. Så här måste jag verkligen tvätta gärna. Skrubba med mögelmedel och så vidare. Jag vill inte att Bell ska bli sjuk av att sitta i den här stolen. Det blev helt okej bra. Men som ni ser, det blinkar ju för att det är i tyget så. Men det finns ju lite att göra till. Så jag ska nog inte sätta fast den här ordentligt än. Tvätta den här för hand nu tror jag. Jag har kört den här i maskin i 40. Jag hoppades på att det skulle hjälpa. Men jag får nog faktiskt göra det här för hand. Här ser man att det är typ mögel. Och det är klart det blir ju så här. Den har ju stått i en lada i ett bra tag. Där det inte, det jag antar inte tätt. Då blir det fuktigt och sketet och då blir det så här. Så det här måste jag göra ordning. Får jag inte ordning det här så får vi ju köpa ny. Alternativt sy nya kläder
eller ny klädsel till den här stolen helt enkelt. Men för övrigt så är den ju väldigt fin, stolen. Den har ju många år kvar att göra, så att säga. Men det kommer ett jäkla mycket att få fast den här. Så att ja, nej, jag får strippa av den här och tvätta det för hand nu. Det är inte mer än att göra. Så. Nu har vi tvättat de här då. Eller vi. Jag har tvättat de här. Och jag tycker att det blev väldigt bra. Eller det blev jävligt bra. Jag använde ett specialmedel och även Vanish fläckborttagningsmedel. Så nu tänker jag att jag ska gå ut och montera fast det här. Men de här jäkla katthåren försvinner väldigt dåligt. Men! Möglet är borta, det var huvudsaken. Det andra går ju att ta med tejp. Så att jag tänker att vi går ut och monterar fast det här. Så, då kör vi idag igen då. Ska vi se, det är söndag idag, ny dag som sagt. Det här är tvättat. Nu ska jag montera det här och sen förhoppningsvis montera det. Stolen i bilen. Då är klädseln på. Så ska den här ska dit. Sätta fast tyget. Men jag väntar lite med det. En stund till. Men det jag skulle förklara här nu då är att de här remmarna som jag drog upp ur de här hålen här. De här knäpperna så här. Så att jag knäpper loss den här, ska ni se. Så. Och då tog jag den änden igenom här. Och även samma på den då, genom där. Kommer det ut på baksidan här. Det och det. Där är de spännena. Som alltså går bakom här. Ner under där. I ett fäste här. Där inne. Och så drar man ju de här två. Ja. Med den här grejen upp. Så då sitter de fast de i så. Sen de här skydden som är för de här. Var det ju ett band eller man säger. Som alltså sitter fast i de här två. Så de sitter fast där. Banden sitter fast i den. Och när man då knäpper fast den här. Så. Och så drar man åt. Smidigt. Ja, det är så alla stolar fungerar, men jag blev lite fascinerad över faktiskt hur en sån här stol fungerar på riktigt. Nu är ju antagligen andra stolar kanske inte på samma vis. Men nu sitter tyget på i alla fall. Och den här ska monteras. Jag vet dock inte riktigt hur än. Jag får nog titta på en YouTube-video. För det ska dras runt omkring med bälten och grejer. Jag tror att bältena ska gå in här och in där på något vis. Jag är inte helt säker än.
Så det ska jag ta reda på och sen visar jag er det. Så, då ska jag alltså då ta reda på, som sagt, vart de här två banden ska vara någonstans. Det är som metallringar typ. Och så massa olika grejer. Jag vet inte om de här ska användas nu eller sen när hon blir äldre, när hon typ är bältad, eller om de ska användas nu. För sen har vi ju även såna här som jag antar att de ska sitta i. Så här eller. Så jag kan tänka mig att de metallägarna ska sitta i den här. Men som sagt, vi får se. Jag återkommer när vi antagligen sitter i bilen och ska montera ihop den här. Hej och välkomna in i min bil. Nu ska vi se om jag kan lyckas få fast den här bilbarnstolen. Jag har tittat på ett YouTube-klipp och jag tror jag förstår hur man gör. Det här ska bli intressant. Den trycker man ner. Kommer en liten mackapär där så man får ut dem. Försöka hitta den som fick fästen här nu. Ja. Så. Klickar man fast de här fästena som är metallfästen här inne. Det är inte det på alla bilar, men på den här är det. När det är Isofix-fästen så finns det såna här. Den lampan blir grön, då vet man att det sitter rätt. Så nu då. Nu kör vi på nästa grej. Och nu passar inte dem. Den räcker inte hela vägen ner till det fästet som är där. Sen har vi även ett fäste under mattan där. Så då får man hämta de här banden som jag pratade om. Då ska vi se då. De här banden som jag stod och höll i förut. Då ska man alltså dra in i den äglan där. Så metallfästet alltså träs igenom en ögla, göra som en ögla så det blir runt så. Så man når och kan knäppa fast den här. Och trycker man här uppe då så klickar den fast. Så det gör att stolen sitter fast ordentligt. Samma sak ska vi göra där nere nu. I den. Så att jag tror att jag tar loss den här och gör om det här. Annars når jag inte. Så. Jag gör så här, visar på det här sättet. Den här delen trär man igenom den metallöglan som är nere i golvet som jag pekar på. Trär igenom den. Sen när man har kommit till en längd som man känner att det här funkar nog bra. Trär man igenom den här öglan här. Igenom, in i den och drar åt, så då blir det som en ögla så här runt metallfästet och så klickar man fast den i den bältesgrejen och sen trycker man ner ryggstödet så att det klickar fast liksom så att stolen sitter fast på ett bra sätt. Jag hoppas att jag förklarar så folk förstår. Jag har fixat mig innan man ställde dit stolen, men sånt är det med. Jag visste inte ens hur jag skulle använda dem här. Jag ska se om jag
vad jag gjorde på den. A few moments later. Så. Så har vi bälteskrivel där och den där. Klickar man i den. Så. Släpper upp. Nu när de båda två sitter fast ner i där så trycker man. Då kör vi nästa projekt. Så, då ska vi se. Då blev det nu då så här att de remmarna som jag tog runt där körde jag i andra hålet för att få en bra längd här. Så att jag faktiskt hade en del att liksom trycka ner så den sitter fast ordentligt på det sättet. Sen stödbenet här bak, då fick man dra ut de här ditåt samtidigt som man fick dra ut liksom benet för att få en bra längd. När man har gjort det så tryckte man ner så man kände att det satt fast. Sen så var det dags för bältet och då drog man bältet då så här. Man tog in den in här, upp igenom här, under tyget här, hela vägen under, så den är där, bältet, och sen neråt under, sen kom ut, så, hänger ni med, här alltså, och så sätta fast den där, sen såg ni de här blåa, roliga sakerna här. Sätter man fast bältet på. Så det inte kommer någon vart. Samma sak alltså på andra sidan. Och det är så här nu då. Så att om jag har förstått det hela rätt så ska det här vara klart nu. Många steg var det kan man säga. Men så länge stolen sitter och att det är säker för Bell så får det vara ännu fler steg om det är så. Men i alla fall, isofixfästena, bältesfästen, stödben och bälte. Och så då självklart bältet här för Bell. Så det var det. Ja, det var en rörig video. Eller ja, en video som blir inspelad på flera dagar på grund av att det krånglar. Men så är det ibland. Nu är det gjort. Stolen blev i bra skick. Och stolen är även på plats. Så jag känner att jag är nöjd. Och det känns väldigt skönt att jag faktiskt har en stol i min bil också. Eftersom att ibland så är bilbarnstolen och isofixen, det gamla då, kvar i Tommys bil. Och så drar han iväg och så är jag fast hemma. Jag kommer inte iväg med bilen. För det är ibland jag kan komma på när han är iväg att fan jag vill iväg jag också. Men kan jag nu. Utan problem. Så här sitter den. Grejen var nu då som jag tänker är att det finns ju en sån fällbar funktion. Och då måste jag, för att kunna utnyttja den, måste jag alltså flytta fram passagerarsätet rätt ordentligt. Jag tror nästan till att den är i lägsta eller i sista läget. Ja. Den är så långt fram den bara kan. Det är kanske om man gör så här då. En push-knappen där. Trycker vi på. Och så ska det alltså gå och fälla bak den. Eller?
Men va? Jag kan säga att det fungerar inte att använda den funktionen på grund av att stolen sitter fast med det här bältet. Det kan hända att jag har missat någonting eller att det faktiskt är tanken att man ska göra något så på det viset. Jag får helt enkelt fråga min bror. Men jag, hur som helst, det är väl inte hela världen. Så länge jag har en bilbarnstol här som fungerar bra, så är jag nöjd. Så att nu ska jag sätta mig och redigera klart den här videon. Och försöka få ut den idag, söndag. Och se hur det går. Men tills vi ses nästa gång så får ni ha en jättebra dag, helg, kväll. Jag vet inte när ni tittar på den. Ha det bra så länge. Gilla gärna klippet. Dela, prenumerera. Så ses vi.